Alltså wow, Adam Alsing, du ser jäkligt cool ut ikväll. Ja, tack så mycket. Jag har frågat så många tjejer vad de har på sig, jag vet inte varför jag har gjort det. Då tänkte jag fråga dig, vad har du på dig? Det här, Heider Ackermann, Givenchy. Jag såg att det var Givenchy. Ja. Det är sjukt cool ut, Adam. Ja, tack så mycket. Ikväll är det Kristallen. Jag inte så bra i kostym. Nej. Så jag tycker det här är mycket skönare. Du, hur många Kristallengaler har du varit på? Alla utom en. Vad är det, typ 78? Jag vet inte. Massvis. Vilka vinner ikväll? Vilka av Adams tv-favoriter kommer ta hem ett pris? Åh gud, vad jag är otillig. Vanessa Falk. Förlåt. Så oskön. Och du bara står där och ser så otroligt cool ut. Jag frågade precis, vilka tv-favoriter till er kommer liksom ta hem pris ikväll? Alltså jättesvårt att svara på det, för jag känner ju nästan alla. Så det kommer att bli tråkigt oavsett. Jag hoppas, jag kan inte svara på det. Vanessa, dra till med något nu. Har du någon sån här tv-kompis som bara, måste hända? Men jag älskar ju Filip och Fredrik. Jag gör verkligen det. Ja. De är ju här, de kommer ju komma lite senare. Mm. Vet de om att liksom Vanessa Falk faktiskt gillar dem? Det tror jag att de vet faktiskt. Ja. För jag skrev och berömde för deras senaste, det här ska vi göra slut. Ja. Ja. Att jag tyckte att... Mail till dem och berömde dem. Jo, jag skrev på Insta till dem båda två att jag tyckte att det var jätte... Lite svar. Ja, bra. Båda svarade. Jag brukar också göra sånt. Jag är inte främmande för att höra av mig till folk och bara, jag älskar dig. Adam, har du någonsin hört av dig till någon sån här i branschen och bara, du... Ja, men jag tycker att man gör det alldeles för sällan om man ser någonting som är bra. Jag hörde av mig senast till... Ja, jag har säkert hört av mig till Filip Fredrik också, men jag tror Kalle Wahlström hörde jag av mig senast. Jag tyckte att det där var fantastiskt bra, skolan som han gjorde. Ska måste bli bättre på att varandra. Ja. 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 Vi kör en high five. Ha en underbar kväll, hörni. Verkligen. Wow.